Aj! Men vad är det då? Det var gul. Kommer du inte upp där platsen? Hon har väl också varit uppe? Nej, hon verkar inte heller. Hon är när antingen står så hon försöker skutta och när hon blir stopp så de, några av dem fattar att ta ett bak till det här och så har jag tiden på. Oj. Han hoppar och det är bara... Han är nog fan smidigast. Han har den smidigaste kroppen.